Då har vi Sivers Ima i studion för en rapportkommentar med vd Anders Storm. Välkommen hit. Tackar. Intäkterna de blev 22, nästan 23 miljoner och rörelseresultatet minus 18,5 miljoner. Vad är spontana tankarna? Nej, men jag måste säga att i de här svåra tiderna så tycker jag att vi gör det väldigt bra. Vi kommer in på samma resultat ungefär som förra året på omsättningsmässigt. Vi har tappat lite grann då i förlust så att säga. Men de 7 miljonerna som ligger där, bland annat då R&D capitalization, är ju liksom inga riktiga pengar på det sättet, utan vi har bara minskat den kapitaliseringen. Och sen så gäller det då pengar som vi har tidigare haft på sån här EU-grants och sånt som vi har fått, som vi inte jobbar så mycket med längre. Så det är inga konstigheter i det resultatet skulle jag säga. Och vad har varit de viktigaste punkterna i kvartalet då? Ja, men det har varit ett väldigt händelserikt kvartal. Vi har ju bland annat då gått ut med att vi har fått ett kontrakt med Cambium, vilket är jätteroligt. En ganska stor T2a i USA. Mm. Vi har gått ut med vårt nya chip tillsammans med Amplion, som har blivit en intressant succé kan man säga när det gäller kvalitet och så. Och sen så har vi skrivit på ett partnerskap med IMEC runt Silicon Photonics. Men det roligaste som hände var väl egentligen precis efter kvartalet att vi tog en ny Fortune 100-kund också. Så att det hände precis i början på april. Så att det är många saker som har hänt här ändå. Vi ska prata mer om allt det där, tänker jag. Men jag tänker att vi dammar av det tråkiga först. Världspandemi, det är trist. Ja. Hur har det påverkat, och specifikt vilken del av företaget har varit mest påverkat? Jag tror att det påverkar lika mycket. Jag tror att det som är, det hämmar liksom tillväxten. Vi hade väl kanske tänkt oss mer tillväxt just nu. Blir det ingen tillväxt då i det här kvartalet. Men det slår också lite mellan kvartal när ordrarna kommer. Så att det kommer vi se framöver också. Vi brukar säga det att det kan slå lite. Man ska titta på bolaget på helåret mer i så fall. Mm. Så att jag tror att det har slått lika mycket på båda sidor. Och framförallt i de faserna kanske av bolaget där vi liksom går in i liksom någon trial och sådär. Då tar det lite mer tid, men annars så har vi ju liksom fått samma intäkter ändå. Är det lite avvaktande känsla från kunderna då, eller hur säger de? Ja, det kan väl vara så att man väntar lite grann. Framförallt var det så kanske i april, men jag tycker att det har lättat nu och vi ser en mycket mer positiv bild för framöver också, ska jag säga. Och rent praktiskt, hur har din vardag förändrat? Vilka åtgärder har ni tagit på lokala kontor och sådär? Ja, men vi jobbar hemma så mycket vi kan. De som är i fabriken och i labbet förstås, de är på kontoret och vi andra håller oss borta då för att minska antalet personer som måste vara på kontoret. Och det tycker jag funkar bra. Jag tycker att det ger en ganska hög effektivitet på folk som jobbar hemma också. Och det rullar på och vi har bra kontakt med kunderna runt om hela världen. Vi slipper resa och det är en massa tid som vi inte förlorar om man säger så. Så att det har varit väldigt positivt i många fall faktiskt. Så det funkar med försäljningen till kunderna utan det här face-to-face-mötet? Absolut. Ja, men vi har kört massa webbinar, säljwebinar och det är fullt med folk som tittar på dem. Folk har nu tid att sitta hemma och liksom titta på det och nya leads och nya kontrakt och sådana saker hela tiden. Så att det rullar på skulle jag säga. Det har ju lett till bland annat 11 nya testkit som har skickats ut och jag noterade att en majoritet av dem, eller 6 stycken i alla fall, skickades till universitet. Mm. Vilka typer av uppföljningsorder kan man förvänta sig från universitet? Nej, normalt sett så därför brukar vi normalt inte redovisa universitet. Nu var det lite kul att lägga med det, bara att säga att vi säljer faktiskt ganska mycket till universitet. Och det kan man väl säga, det är kanske mer långsiktigt att vi bygger ett brand kan man säga bland de som forskar och jobbar med sådana här saker. Och sen kommer de ut i verksamheter och köper in produkter. Så att det är mer långsiktigt brandbyggande och en del intäkter förstås. Men det är inte där vi lägger fokuset egentligen. Pränta in Sivers Ima redan i utbildningsstadiet. Precis. Och så vidare. Mm. Du, ni genomförde ju en ny emission också här i februari. Tog in dryga 50 miljoner för emissionskostnaderna. Var det några noterbara ägarförändringar, några nya ägare som kom in? Ja, nej, det var väl de gamla vanliga skulle man väl kunna säga. Swedbank, Robur, AMF, Alfred Berg med flera stycken. Som det är jätteroligt. Sina positioner då? Ja, de är med och stöttar oss väldigt bra måste jag säga. Så att det är jättekul. Det var ju övertecknat 3 gånger så vi gav väl också till dem som har varit lojala över tiden. Så att, det var väldigt positivt. Och liten rabatt, 3%. Så att, mycket positiv grej. Ja, och det skedde ju innan corona förstås, men... Vi hade bra timing. Mm. Ja, det brukar ju vara en liten sån här värdemätare på något sätt. Hur hett är bolaget? Mm.
3% rabatt på, och 3 gånger övertecknad, det är, det är rätt snyggt det. Du, vad ska ni använda pengarna till? Men vi håller på att fortsätta bygga så att säga, nya produkter, investerar i produktion och så vidare. Så att det är det gamla vanliga, om man säger så. Om vi går tillbaka till den här utrullningen av 5G, som dels genom den här stora Tier 2-kunden. Hur löper det arbetet på? Ja, men det löper på bra skulle jag säga. Alltså, alla sitter ju nu instängda och behöver datatrafik. Så att på ett sätt är det ju väldigt positivt då att det kommer behövas mer och mer bredband. Trafiken växer i näten och så vidare. Så att, hela teknikutvecklingen, kunderna, som du kanske såg i vd-ordet, vi tog en första volymorder här, även om den är ganska liten i sig, då 3,5 miljon, så är det ändå så att volymerna börjar rulla nu då. Vi kommer se mer och mer under året, hoppas jag. Många av mina frågor har jag fått hjälp av tittare och via sociala medier och så vidare. Så var det en lite hårdare fråga som jag tänkte överraska dig med här. Och det är egentligen, ni har gjort förlust sedan 2012. Har ni gått med förlust. Och frågan är egentligen, vad är investeringscaset? Hur kan man driva ett företag som har gjort förlust så pass länge? Ja, när jag kom ju in då 2015 och det var väl liksom det som styrelsen och alla såg, att det behövdes göras någonting. Så att då tog vi ju beslutet att göra ett turnaround case, och alla nya produkter, inklusive vår fotoniksverksamhet som vi köpte i Skottland, alltihopa har vi nu byggt om och gjort ett case. Så att vi har ju gått då från 2015 18 miljoner till 100 miljoner i omsättning. Och 16 design wins, 2 stycken Fortune 100 kunder. Jag tycker det är ett väldigt, väldigt fantastiskt case vi håller på att skapa. Och det är klart att det tar lite tid att bygga detta med sån högteknologi. Så att jag tycker inte det är något konstigt. Men om man läser på lite och tittar lite under filten, om man säger så ser man att det finns faktiskt någonting väldigt spännande där. Så att det är lätt att se bara de svarta siffrorna. Anders, ska bli jätteroligt att följa er utveckling också. Du kommer tillbaka efter att ni har stängt böckerna för Q2. Vad tror du att vi kommer att prata om då? Nej, men jag tror vi kommer prata mycket om Silicon Photonics, hur det utvecklar sig, Fortune 100-kunderna och förhoppningsvis Kina-marknaden. Då får jag tacka dig så mycket för att du kom hit, Anders, och lycka till framöver. Stort tack!